Att visa hur det funkar när man delar med sig. Att visa vad som händer när det blir knasigt när man inte delar med sig. Det här tycker barn väldigt mycket om. Att kolla om fröken gör rätt, va? Ja, fantastiskt att vi har fått en dag som har fokus på lek. Och vår presentation idag här kommer att innehålla en bakgrund och svaret på frågan varför vi har jobbat med Playtime Social Time. Och Sam kommer att introducera oss i det. Och efter det kommer Maria att berätta om hur hon har jobbat och jobbar med ett observationsinstrument som heter Teaching Impression Scale, våran TIS i en svensk version. Och jag kommer att avsluta den här delen med att berätta om ett projekt som vi har gjort tillsammans med studenter inom specialpedagogiska institutionen och förskollärare på fältet som handlar om Playtime, Social Time och lite andra saker. Och till slut, glädjande nog, hänvisa till att vi också har fått pengar att fortsätta arbetet genom medel från Skolforskningsinstitutet. Så jag lämnar över direkt till Sam. Varsågod. It's your turn. Thank you. Let me start my timer. For the past 2 years, I have had the good fortune of being a guest professor here, visiting professor at Stockholm University. I want to thank the Department of Special Education and Stockholm University for that opportunity. It's been wonderful to learn about your good work here and that affects the lives of children and families. Today I'm going to talk about, gives an introduction to Playtime Social Time, which is a curriculum that is now being used here, and you'll hear more about that. In around the year 2000, my colleagues and I edited a book on early intervention in countries around the world. And we asked two professors here, Dr. Bjork Arkinson and Dr. Granlund, to describe early intervention in Sweden. And they very, very eloquently described the role of play in the early intervention process for infants and young children with disabilities and their families. So this morning I'm going to give a very brief introduction background to how play is the basis for playtime, social time. The role, we as humans are programmed to be a social species. That's how we evolved and how we survived. Infants and parents are uniquely kind of shaped to be interactive, to engage in play, and that's an essential part of early development. Early cries bring parents closer to their children, and the really rewarding nature of social smiles engage parents very, very closely in early social interactions. Often those are reflected in early games that happen between children and infants and their mothers and fathers. So a game like, in the US, we call it peekaboo, which you probably call it the same thing in Sweden, is started off with the mother taking or the father taking the lead, and it transfers control often to infants who engage their parents in that way. As children grow older, they become interested in play in the second and third years of life, play with peers. Peers become the focus of children's attention, and that the nature of that shifts from being an onlooker to watching other children play, to playing closer to other children in parallel play, playing together loosely in social interactive play, associative play, and then engaging in more
organized play with their peers, and organized games or more sophisticated pretend play. So we began learning in the U.S., we began learning about peer play in the 1930s, which was sort of what we would call a golden age of child development and peer interaction. Mildred Parton was very much the leader that described how children progress from onlooker to associative play or engaging in play with peers. Boyd McCandless and Willard Hardup were early contributors to learning about peer relationships. Sarah Smolansky brought in Piagetian pretend play into that analysis of how it becomes part of early peer interactions or peer play. And then colleagues at Duke University, Ken Dodge and Martha Pitalis, just in the 80s, described how children intergroups and peer in ongoing play that's occurring, how they successfully become a part of it. We know from basic research that in primate research that that early peer play can have rehabilitative qualities, so that that rhesus monkeys that are raised in isolation and are socially deprived and not social can recover some of those social skills by being paired with playful peers, actually. And we know in the wild, Jane Goodall's work and the work in other ethologists in Africa, the essential role of play in primate communities in the wild. We also know that failure to establish positive relationships with peers is associated with long-term outcomes, poor long-term outcomes for children. That is, establishing those early peer connections creates the foundation, the basis for later social competence for peers. So the problem is some children do not engage in social play with their peers, some children who are socially withdrawn, some children with disabilities that may not have the initial play skills to engage with their peers. Michael Goralnik has documented this over the years of children with disabilities challenges in entering play groups with their typically developing peers. What happens is that children with disabilities or socially withdrawn children miss out on the natural learning opportunities that would occur during those play sessions with peers. That early social competence that develops through peer play creates a buffer to other adverse relationships. So, for children with disabilities, in the 1970s, we recognized the need for developing programs that would capture those natural interests that exist in peer social play, and using that to build the possibilities for socially withdrawn children and for children with disabilities to learn play skills very early during their preschool years. Phil Strain's work and Richard Shore's work at Peabody in the 70s led us to thinking about how we might involve typically developing peers in inclusive settings in promoting social interactions for children with disabilities. Phil Strain and my colleague Howard Goldstein and I did some early work on peer-mediated intervention, in which the peers are actively involved in promoting opportunities for social interaction and social play. And that peer-mediated approach has expanded to middle school and to high school through the work that Eric Carter is now doing in the United States. So even into middle school and high school, students, especially students with disabilities, may become isolated within the peer group.
So as part of the work that we did in the U.S. Earlier in the U.S. in the 1990s, we collaborated. I was at Peabody College, Vanderbilt University at the time. We collaborated with colleagues at the University of Minnesota to design a set of research that would create a curriculum or a program that teachers could use in their preschool classes to promote peer relationships and peer play. My colleagues are listed here on the screen. Most notably, Scott McConnell at the University of Minnesota was a colleague who was the co-principal investigators. We began by documenting activities that were likely to promote social play, and we found pretend play or sociodramatic play was a good activity, constructive play where children built things together and created a theme around that. That activity was a good location or a good place where social interactions naturally evolve. We developed an assessment instrument, which was called the Observer Impression Scale, and then the Teacher Impression, which became the Teacher Impression Scale that teachers may use in documenting the relationships that the social interactions that can occur for children with disabilities. We designed programs to promote peer interactions in group learning activities, practices with teacher guidance, and peer and child interactions during routines with teacher guidance. So those activities and those approaches to learning, those lessons, so to speak, were published in the Playtime Social Time Manual through the University of Minnesota. And the purpose was to get your friend to play with you or set up a situation, the teacher set up a situation that would teach children the kinds of things that would lead to positive social interactions. So the specific skills we worked on were sharing and share request and organizing play and being persistent in the play when your peer may not at first want to play with you, responding to your friend or agreeing to play, giving assistance when your friend or your is having a hard time getting involved in play or a hard time with a task, and then also asking for assistance if you if there's a task that you're having a hard time with. Those skills are introduced in a small group format where the teacher describes the kind of skill, like share. Sharing means look at your friend, say his name or her name, and give them something to play with. Teachers model or demonstrate what we mean by sharing to the small group of children that are in the play session. And importantly, in demonstrating, they also may give some examples, what we call non-examples as a contrast, and ask the children in the small play group, or small session, was I playing then? Was I sharing? Expecting that they would be able to get a response that no. I'm not. Children tell teachers what they may have left out when those negative examples or those contrasting examples, and then children practice those play skills in a play context that happens right after the small group lesson. The teacher provides support, ideas, suggestions, but tries not to be too involved, because when teachers are involved in play with children, the direction goes directly to the teacher. So the teacher tries to
minimize her role. In conclusion, there have been several studies, both in the U.S. and in Poland, and of the playtime social time curriculum, which found positive effects. And you're going to hear more about that research today. So I'll turn this over to. Thank you, sir. På bilden här bakom mig, två barn bredvid varandra. De är djupt inbegripna i lek och är vända mot ett leksaksgarage i flera våningar. De verkar knappt uppfatta oss som betraktare och det går blixtsnabbt när en social färdighet manifesteras. Be om hjälp. Kan du sätta ihop den igen, säger det ena barnet till det andra barnet. Ja, dags att leka. Dags att vara social. Ja, nu pratar vi om den leken. Den som upplevs tillsammans. Jag heter Maria Gladh och jag är doktorand vid Specialpedagogiska institutionen. Jag ska berätta om den första studie jag genomfört i egenskap av doktorand i det forskningsprojekt som Mara berättade om inledningsvis och som Eva kommer berätta mer om efter mig. Som första steg innan vi undersökte förskollärares användande av programmet Playtime Social Time som Sam berättade om här ville vi undersöka Teacher Impression Scale som vi kallar då rätt och slätt för TIS. Det är ett instrument för strukturerade observationer av lek och samspel som kan användas för att kartlägga behov av stöd för barns interaktioner och delaktighet i lek. Först lite om bakgrunden till studierna. Mara nämnde ju lite grann om detta inledningsvis också. Jag vill ge en liten bakgrund i det svenska sammanhanget. Svensk policy för utbildning för barn i de lägre åldrarna betonar liksom internationell policy betydelsen av socialt samspel och lek för barns välbefinnande och utveckling. Och i Sverige framhålls också som bekant betydelsen av relationer och kamratskap mellan barn med olika förutsättningar. Och som vi alla vet som är här idag, de flesta förskolor i Sverige är också inkluderande. Som också Mara nämnde en del vid inledningen så finns det nu också många svenska studier som visat att barn som av olika skäl är i behov av specialpedagogiskt stöd oavsett om detta beror på en funktionsnedsättning eller inte riskerar att vara mindre involverade i lek än andra barn om förskolan inte anpassar miljön och har förhållningssätt som stödjer samspel mellan alla barn. Vad finns det fler för skäl att studera detta? Om vi går till nya läroplanen för förskolan som snart träder i kraft så understryks att lek är särskilt viktigt för att barn ska utveckla motoriska, kommunikativa, kreativa och kognitiva färdigheter och förstås inte minst att utveckla sociala färdigheter och social kompetens. Arbetslagen i förskolan förväntas kontinuerligt och systematiskt följa, dokumentera och analysera varje barns utveckling och lärande för att också göra det möjligt att följa barnets förändrande kunnande i enlighet med läroplanens mål och har ett särskilt ansvar för barn i behov av stöd. Ytterligare incitament för att bedriva den här typen av studier som vi gör är att i förskolan än så länge inte finns tillgång till gemensamt vedertagna strategier eller metoder för att kartlägga behov av, analysera och utvärdera stödinsatser. Dock uttrycker ju skollagen som också alla vet att utbildningen ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Vi tänker att för att kunna planera och utvärdera stödinsatser som främjar lek och samspel är det viktigt att förskollärare får tillgång till instrument som är tillförlitliga och användbara i det sammanhang som de verkar.
Och här kommer Teacher Impression Scale, eller TIS, in i bilden. TIS är alltså ett instrument som kan användas för strukturerade observationer av barns samspel i lek. Det utvecklades ursprungligen, som Sam berättade, för programmet Playtime Social Time och följer de olika färdigheter som det programmet stimulerar. Men det kan också användas oberoende av det här programmet för att identifiera behov av stöd i lek och samspel och för att planera och utvärdera sådant stöd. TIS, som vi då säger, omfattar 16 områden som beskriver grundläggande sociala färdigheter, som till exempel barnet klarar turtagning i leken, barnet leker i samarbete med andra, barnet är uthållig i sina försök att leka med andra, och det vänder sig till barn i åldrarna 3-5 år. Vid observationen med TIS kartlägger förskolläraren i vilken utsträckning de olika färdigheterna kommer till uttryck. Där ett då motsvarar barnet visar aldrig den beskrivna förmågan och 5 motsvarar barnet visar ofta den beskrivna förmågan. Det ena syftet med vår studie av TIS, det var att pröva tillförlitligheten i en svensk version av instrumentet som vi kallar TIS-S. Det vill säga, hur väl stämmer de 16 olika områdena ihop med det de avser att mäta, social kompetens, som den kommer till uttryck i barns lek. Det andra syftet var att utvärdera om TIS-S kunde användas för att identifiera behov av stöd i lek och samspel i en svensk förskolekontext och studera dess acceptans, det som vi också brukar kalla social validitet, hos svenska förskollärare. Och hur gick vi då tillväga? 16 förskollärare i 4 kommuner och vid 12 förskolor observerade 32 barn i lek med stöd av TIS-S. Observationerna utfördes vid 3 tillfällen under 3 veckor och sedan gjorde förskollärarna en sammanfattande bedömning av de här observationerna. 16 av barnen som observerades bedömdes behöva stöd i lek och samspel och 16 bedömdes vara drivna i lek och samspel. Och förskollärarna fick sedan besvara en enkät med slutna och öppna frågor och datan har vi bearbetat både kvantitativt och kvalitativt. Så lite om resultatet. Tillförlitligheten visade sig vara stark, det vill säga den interna konsistensen. De här olika områdena beskrev väl det de var tänkta att beskriva. Vidare så stödde observationerna identifieringen av stödbehov hos barn. Och för observationer av barn i behov av stöd så blev genomsnittet 43 med en variation från 37 till 49. Och för barn utan behov av stöd blev genomsnittet 70 med en variation från 65 till 75. Av enkäten framgick att TIS uppfattades användbar för observationer av barns interaktioner i samspel, men också för att få syn på barns styrkor och behov av stöd. Förskollärarna uppfattade också att det fanns en överensstämmelse mellan deras förförståelse av barnens sociala färdigheter och resultatet av observationerna med TIS-S. Men TIS-S gav också förskollärarna ny information om barns styrkor i samspel och mer detaljerad bild av hur barnen kunde behöva stödjas i lek. Förskollärarna uppfattade att TIS-S var användbar inte bara för att kartlägga enskilda barns behov av stöd utan även stödbehov för barngruppen och behov av anpassningar i lärandemiljön för att optimera lek och samspel mellan alla barn. Slutligen här vill jag visa lite citat från förskollärarna som vi här då kallar PST, preschool teacher. De speglar olika dimensioner av social validitet. Första citatet handlar om betydelsen av målet med observationer. Mycket av det här har vi anat, men nu vet vi. Vi kommer att fortsätta använda observationsschemat som en hjälp för att se hur, var och när vi ska stödja barnet i leken.
Det andra citatet kan illustrera huruvida observationsprocedurerna uppfattades vara praktiskt genomförbara i en svensk förskolekontext. Med tanke på att observationsguiden underlättade arbetet så var det inte så mycket tid som gick åt att observera. 3 observationer på en vecka kräver ju inte mer än en kvart, var det en förskollärare som uttryckte. Den tredje aspekten handlar om relevansen av resultatet från observationerna. Genom att utgå från observationsfrågorna kunde jag lättare identifiera barnens styrkor och eller behov av stöd samt upptäcka att det varierade mycket beroende på vilket samspel som ägde rum just då. Så nu tänkte jag lämna över till ordet till Eva, och så hoppas jag att ni håller utkik efter artikeln när den kommer i publicerad form. Tack för mig. Bra, Maria. Ja, vi fortsätter naturligtvis här då på temat lek. Och jag ska berätta om vårt projekt som vi har jobbat med då, som Sam var inne på och även Maria. Och där också specialpedagogen och förskollärarna har en särskild funktion. Och då inte minst specialpedagogerna, som sagt var. Lite kort om bakgrunden också, som vi har hört tidigare, och jag fokuserar då främst på att de rapporterna som vi får idag visar från skolinspektionen att vi har fortfarande stora skillnader, eller numera stora skillnader mellan förskolorna i landet och också mellan förskolor och inom förskolan kan det vara stora kvalitetsskillnader. Och att vi har brist på utbildade pedagoger, och vi också har knepigt med att få tid till fortbildning inom förskolan. Förskolans personal, och att barngrupperna fortfarande är ganska stora. Det här innebär då i rapporteringen idag att barn i behovet av särskilt stöd behöver få extra uppmärksamhet igen. De här sakerna som jag har sagt nu, inget nytt. Vi hade samma rapportering under både 70-, 80- och 90-talet. Och därför har vi då igen tyckt att de här projekten med att jobba för lek och lekrelationer kamrater emellan på förskolan är relevant. Så vårt syfte med det här projektet har varit dels att få igång igen samarbetet mellan fältet, utbildning och forskning. Och vi vill knyta de här 3 delarna samman, och det har vi jobbat med länge därför att det har alltid varit svårt att få till. Och i det här projektet så har vi då använt några olika kunskapsbaserade verktyg, kan vi säga. Ett värderingsverktyg som värderar graden av inkludering i förskolan, och då som heter Inclusive Classroom Profile, som säkert flera av er har hört talas om. Vi förkortar det då ICP här i fortsättningen. Och ICP består av flera olika områden som är direkt knutna till förskolans verksamhet. Det bygger på arbete från England och USA. Och vi har de senaste åren jobbat med det här verktyget och ser att det stämmer väl överens med den svenska förskolans läroplan också. Och vi har också då jobbat med interaktionsprogrammet Playtime Social Time. Så. Och vad är det då för knepigheter detta med leken? Vad är det för utmaningar? Ja, leken har ju en särskild rytm, det vet alla här i rummet. Den har består av en ständig växelverkan. Den har en uppslukande kvalitet, va? Den får barn och ungdomar och vuxna också att bara släppa taget om verkligheten och komma in i en speciell rytm.
frågor från fältet och i undersökningar som vi har tagit del om och tar del av och som vi ständigt tar del av från studenterna här på institutionen är att förskollärare och personal på förskolorna gör väldigt mycket för att få till ett leksamt samspel på flera plan. Men till syvende och sist så kommer ändå den här frågan, hur gör vi när en del barn, som Sam var inne på, viker undan, försvinner, leker ensamma, upprepat över tid och så vidare. Och över olika anledningar inte riktigt blir delaktiga. Vi bestämde oss då för att vi fick intresserade specialpedagoger här på inom programmet för specialpedagogik och då studenter som hade förskollärarbakgrund som var intresserade av att samla in data från förskolorna om hur man skulle kunna använda sig av playtime, social time och vilka iakttagelser man gjorde. Och det gällde också det här kvalitetsverktyget ICP som vi också provade på det viset. De här studenterna gjorde det tillsammans med förskollärarna som jag sa och studenterna observerade och hade också upprepade intervjusamtal med de här förskollärarna. Och vad fick vi då för resultat? Ja, när det gällde kvalitetsverktyget ICP så visade det sig att de här förskolorna som vi var inne på ett visst antal, de fick ganska låga poäng på hur jag som pedagog eller som personal eller förskollärare i förskolan supportar kamratrelationerna. Alltså det man fick högre poäng på, det var att jag som pedagog ger gärna support och kan göra det till ett barn. Alltså den relationen, vuxen-barn. Men att pedagogerna ger support till kamrater emellan och då är vi då inne på området barn i behov av stöd och deras kamrater. Den relationen såg vi inte så mycket av. Det var intressant. Vi såg också att det var en avsaknad av att ge feedback till barnen. Alltså feedback i inte meningen bra eller duktig eller så vidare, utan feedback i meningen att man ger feedback på det barnen gör. Till exempel det som Sam beskrev här, att man får feedback på att tänk, nu delade ju du med dig en av dina leksaker till Olle. Den typen av feedback såg vi väldigt lite av. En annan sak som vi såg väldigt lite av också som finns med i ICP, det var böcker och material som associerar till funktionsvariationer, funktionsnedsättning och så vidare. Och resultaten från Playtime Social Time visade då att det är ett utvecklingsområde. Detta att försöka få till särskilda lekinterventioner i förskolan när det handlar om det här leksamspelet. Där vi arbetar med både guidning och instruktioner för att ge support till samspelet. Och att det här särskilda programmet eller den här som handlar om Playtime Social Time. Själva upplägget har vi kallat för att man då jobbar med en liten församling först och sen kommer det en lekstund efter det. Och det här var förskollärarna väldigt måna om att få öva vidare på. Man upplevde att man behövde det. Och att bli bekväma med ett program, vet ni. Det kräver liksom att man får innanför västen för att det ska bli naturligt och så vidare. Och det gav också uppmärksamhet till att i en sån här liten lekstund i en sån här lekstund så kunde alltså barn hitta varann som annars inte lekte med varann, som annars inte alltid valde varann, va? Det var också positivt och intressant att iaktta. Och några reflektioner då också ytterligare från den här studien
som kom fram från specialpedagogerna och förskollärarna, det var att det var en hel del olika val inom de här, inom det här programmet Playtime Social Time som man behövde fundera över innan, planera, tänka till om. Bland annat val av barn. Vilka barn är det som är med i den här lekstunden som Maria var inne på? Med till exempel då med hjälp av den här tisen så blev förskollärarna uppmärksammade på att de fick kunde synliggöra andra samspel mellan barnen som de tidigare inte hade sett. De kunde också få bekräftelse på det de redan visste. Och det gav stöd till att också välja ut barn till lekstunder, alltså så kallade fokusbarn och stödjande lekkamrater. Valet av lek och valet av material uppmärksammade man också. Till exempel valet av lek behöver ju, som ni alla vet, ta grund i barnens intressen och erfarenheter. Det är inget konstigt med det. Men när man jobbar med en liten grupp i den stora gruppen, inom den ordinarie verksamheten, inte i något litet extra rum eller så, utan allting försiggår inom den ordinarie verksamheten. När man väljer då lek så ska det naturligtvis vara spännande både för de här stödbarnen, stödjande barnen och för fokusbarnen. Leken behöver också få guidning från förskollärarna, upptäckte vi, vilket inte heller är nytt, men att den blir berättad, den får en story, den får en röd tråd och så vidare. Och detta för att känna sig så att det blir en riktig lek. Val av material också som en reaktion var att ni vet ju att om man ska få till ett samspel mellan barn, det betyder att det sker ett ömsesidigt givande och tagande som Sam var inne på med de här olika lekfärdigheterna. Då kan inte materialet vara hur mycket som helst, utan ett begränsat material var då en erfarenhet som framkom tydligt. Intressant för förskollärarna och specialpedagogerna att upptäcka att det var att den här korta tiden för den här lekstunden är nämligen avgränsad i det här programmet, ungefär 5-6 minuter själva lekstunden. Va? Det betyder också att man, när man har med barn i behov av stöd att göra och i ett sånt här sammanhang som är, det kräver ganska mycket koncentration utav barnet kan göra, och då är den här avgränsade tiden väl behövlig, va? Så man har en liten klocka eller man har någonting annat som plötsligt säger till att nu är leken slut, och då kan barnen fortsätta att leka eller de kan gå och göra någonting annat. Det blir en positiv upplevelse utav en lekstund med den här typen utav ramar, och det är vi måna om. Så vad skulle vi kunna säga om när vi har analyserat det här projektet? Ja, att en inkluderande förskolemiljö behöver stimulera kamratsamspel. Vi i Sverige jobbar med inkluderande förskolemiljöer. Det går Playtime Social Time ut på. Och att vi har ett intresse för, som förskollärare och specialpedagoger, kan vi se att lära mer om en typ av lekprogram för att komma åt den här frågan. Hur gör vi när vi har provat allting som vi tycker att vi har provat? Och att öva på ett lekprogram var också en sak som vi tänkte över, som jag sa tidigare. Att, som Sam var inne på, att ha en liten minisamling först eller församling med barnen i den här gruppen. Att tala om, idag ska vi lära oss att dela med oss. Vad betyder det? Vad innebär det? Det tar programmet upp som en väsentlig del. Att öva det. Att visa hur det funkar när man delar med sig. Att visa vad som händer när det blir knasigt när man inte delar med sig. Det här tycker barn väldigt mycket om, att kolla om fröken gör rätt, va? Man övar också barnen emellan får också öva till exempel en lekfärdighet som att dela med sig. Och sen kommer lekstunden. Och det här behövde man uppmärksamma och planera och sätta sig in i som pedagog.
och när och hur ska en guidning och en instruktion, när ska den komma? Att det blir en balans och en växelverkan i det. Så vad har vi lärt oss? Ja, att ICP, den här Inclusive Classroom Profile, den hade vi stor hjälp av i det här sammanhanget när vi granskade också kvaliteten av inkluderingsaspekter i förskolan. Och att det fortsätter vi att arbeta vidare med och hoppas på att du kan få den översatt också till svenska framöver. Och att medvetna och kunniga pedagoger, det vet vi, det är ett avgörande för att barn i behov av särskilt stöd ska kunna få guidning i sitt leksamspel. Det är inget nytt. Men också att förskollärare uppmärksammade att det var roligt att leka tillsammans med barnen. Det gör vi, men det var också roligt att göra det utifrån det här programmet. Barnen upplevde det också som roligt och positivt. Och det var också så att det kunde upplevas ovant och svårt att följa ett program. Och därav det här uppmärksamheten till att man behövde öva. Och vi fortsätter nu. Och just det, vi fortsätter nu med vårt projekt. För vi har faktiskt äntligen fått pengar från Skolforskningsinstitutet. Och det har vi gratulerat oss själva till flera gånger. Och det betyder att det här projektet som jag har berättat om nu och som inkluderar Maria också kommer att fortsätta. Vi har nämligen varit så duktiga att vi har gjort en egen hemsida. Är inte det jättebra? Visst är vi duktiga? Ja, det här är Mara Lodis förtjänst. Hon älskar att hålla på med bilder och allting annat. Så det är himla tur att vi har fått till den här. Och den här bilden, lekochsprak.com, skriv upp det. Och så kommer ni in här och följer vårt arbete. Lekochsprak.com. Och här är vi då... kan man gå in och titta på med alla de här kända glasögonen som förskollärare och specialpedagoger vet. Att vi byter glasögon. Och här har vi gänget som jobbar med Skolforskningsinstitutet. Och det är Mara, Sam och våran Susan och Sven. Och två doktorander, Rasmus och Mara som ni har träffat här. Och kollegan Mina från vår institution. Men framför allt vill jag visa då vårt arbete tillsammans med fältet. Med våra specialpedagoger från Sundbybergs kommun och Sandvikens kommun. Och företaget Tellusbarn som har engagerat sig i det här. Och då förstår ni också att deras chefer är inblandade i detta. Och har skrivit avsiktsplaner som vi har fått bekräftade från Skolforskningsinstitutet. Och vi kommer att jobba med detta till 2021, så att det betyder att vi kommer att se alla er på den här hemsidan framöver i 3 år. Och här kan ni följa vår blogg där vi skriver om när vi har varit ute och jobbat med Playtime Social Time, när vi har jobbat med Dialogic Book Reading som också är ett språkprojekt i det här forskningsprojektet som vi håller på med. Så jag skulle vilja bara kort avsluta då med och säga att utan Sam och utan forskning inom förskolan tillsammans med Sams kollegor så hade vi inte kommit hit idag. Och vi är jätteglada för att vi också har kunnat involvera doktorander i vårt projekt. So I thank you very much that you are coming here today and you gave us the history and you have been working so a lot with your colleagues also to make this possible with Playtime Social Time. And thank also you. Thanks to you, Maria. Very well. Thanks. And thanks, all of you.